flagg och vi låter haren gå. Rött täcke, Mr. Ice på, blått Long for you, vitt Cobra Slayer, svart Brännvin, gult Weekend Wasp och svartvitt Scorpios. Där går boxen upp. Oj, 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 det är Brännvin som dominerar. Han talar om från start att det här ska jag ta hem. Favoriten, kolla, kolla. Vilken spurt. Brännvin. Sen bakom så blir det jämnt mellan... Ja, den tar vi på målfoto tror jag. Den ska inte vi här från tornet säga vem som tog den. Men Brännvin, det var inget snack om.